Välkomna till en ny video. Jag ska göra en drive with me. Jag ser hur det här kommer gå, för att jag har liksom tejpat upp min kamera med dubbelhäftande typ. Jag ska ta ett skott på det här. Jag tänker att ni ska helt enkelt följa med när jag kör runt lite. Jag ska till Rusta och handla. Jag ska kolla om de har grejer till mitt rum, för jag ska byta rum på måndag. Jag vet inte riktigt när, men jag ska kolla om de har så här beige sängkläder. Eller någon fin färg på sängkläder, helst beige vill jag ha. Men alltså beige linne sängkläder är svindyrt. Så det tänker jag inte att jag vill köpa. För jag vill inte lägga liksom 1,5 på sängkläder. Det kostar liksom mer än 1,5. Vad bra. Och så ska jag även handla på ICA på vägen hem. Till Amanda och Olivia, för de ska ha lite bakgrejer och till lunch och sånt. Hem. För det är nog kanske lite lättare. Det är som att
dumt, för nu måste jag lämna min kamera här i fönstret. Så nu kommer vi byta syn och ta den, men vi syns snart inne på Rusta. Rusta? Check. Det var lite synd, jag var inne där i typ... Nej men gud, jag var inne där i typ 25 minuter. Åh, herregud, jag kommer... Någon kommer dö om jag är dödshungriga. Jag köpte bara en kruka. Jag var tvungen att söka ringa Oliv och fråga om jag kunde möta mina gardiner. Om de var så långa, eller hur långa de var. För att jag har hade ett par gardiner jag ville köpa. För det var 25% på gardiner. Men det var alldeles för gota. Hej gumman, vad är du?